Ja, det här var ju lätt dagens absolut roligaste seger. Ja. Eller ja, det tycker jag i alla fall. Men du, är det genomtänkt här att ni är lite blågula färger så att det känns liksom som att det är Sverige vi hejar på? Ja, jag tyckte det i alla fall. Ja. Jag såg att blåvitt. Det gillar ju du också. Ja. Han såg min gula och så helt plötsligt bytte han här efter inbollningen. Ja, det är genomtänkt blåvitt och blågult. Skicka blåvitt. Hur svårt är det att hantera? De är lite hetsiga, skriker mycket och håller på. Är väldigt, väldigt energiska. Tänker man på sånt, eller? Ja, väldigt osportsliga. Nej, jag skojar. Vi skriker precis lika mycket. Det är såklart. Det är, och publiken med oss också. Ja, det blir dubbelt upp. Det är ATP-match. Det är alltid tillåtet. Så, nej, jag tycker de är schyssta gubbar. Men ja, nu kan de käka lite tikka masala ikväll. Det lär de göra. De var hungriga. De kallade in fysion här. Vi trodde att fysion skulle komma med mat för att de var lite hungriga. Ja, vad kom han med? Vi vet faktiskt inte det. Men du, vi är jävligt glada för att ni vann och önskar er såklart lycka till i nästa match. Jag vet inte ens vad ni möter. Nej, för att det spelar ingen roll. Vi kommer kriga och TP på plats. Ja, det vet vi att de är. Kortsidan och med Alès. Alltid? Ja, alltid. Ja, bra. Lycka till då. Allå!